Eller så, nej men gud. När vi ska slänga så blir det svårt att prata. När jag skulle kunna göra en video där jag gör soft spoken, kanske. Om ni skulle vilja det. Eller typ switcha mellan soft spoken och visk. Den här videon softspoken. Men jag tänkte att ni skulle föra på lite när man blandar softspoken och whispering. För jag tycker att den kombinationen är väldigt härlig. Härlig. Det är helt upp till er vad ni gillar. Om ni inte gillar, ni får gärna kommentera. Eller skriva till min Instagram, ICHSMR. Jag är privat, men det är bara att skicka en förfrågan så antar jag den. Ja. Så hoppas i alla fall att du sover så gott. Så ska jag sova nu. Så godnatt.